Hej där. Igår startade jag upp den här Yamaha TT600E som är elektrisk. Med elstart. Den har nog stått still i massor med år. Den är ganska fin faktiskt. Förutom att det är vissa saker som inte är så fint. Den har ju bara gått 1700 mil. Det är en 96a enligt papperna. Landsvägsväggad med blinkers. Vi ser trasig sadel. Och det kanske är knappt syns, men plasten är verkligen så här matt och ful är den. All el fungerar utom bromsljus bak, men det kan ju vara lampan som är sönder, blinkar och tutar och allt sånt där. Sen se på andra sidan. Så ljuddämparen är inte original. Överlag så det är ju ganska bra att hålla på med den här, tror jag. Det är en fin cykel. De vad skulle jag säga? Jo. Den går inte riktigt bra på full varv, och när jag hittade den så fast förgasarna på sidan om och förgasargummorna där jag blev av. Så jag limade ihop dem, det kanske inte blev bra, men nu går den i alla fall. Jag vet inte varför den hackar så här. Om man startar den här ska vi se. Jag tror inte förgasargummorna är bläckiga, för det ska inte gå så här på tomgången. När man ger gasen så då smäller det, så han går inte bra där. Det är något fel på någonting. De här cyklarna får hela tiden frågor om delar till de här, och jag har kommer nog ta isär den här nästa vecka, men fram till måndag åtminstone får den sitta ihop. Och så om du vill köpa den här och har den, det är en bra cykel. Så kostar den 12 000, men då får du nog höra av det lite halvfort här. Vi får se. Ska jag höra på hur låten är, varvar lite mer.